man er 10 år, er det svært at forestille sig, hvordan verden så ud, før man blev født. Man kender kun til her og nu. På 10 år er der sket så mange ting, at man lidt kan tage det for givet. Nu og da kan man derfor få brug for at blive mindet om, hvordan det hele begyndte. I den sydlige del af Skandinavien ligger Øresund. Her grænser Danmark og Sverige op til hinanden, kun adskilt af sundet. På den ene side ligger Sjælland med den danske hovedstad København. På den anden side ligger Skåne med Sveriges tredje største by, Malmø. De to byer blev forbundet i år 2000, da bygningen af Øresundsbroen blev afsluttet. En forbindelse af beton og stål mellem de to lande, to folk og begyndelsen på en ny region, Øresundsregionen. Et område med over 3 millioner indbyggere. Redan under 1880-talet började man ju skissera på en fast förbindelse mellan Danmark och Sverige. Men det skulle ju dröja nästan 100 år innan det här förverkligades. Det var ju under 1990-talet som Öresundsbron började skisseras på allvar och beslutet fattades. Öresundsbroprojektet har ju varit en dröm i kanske 100 år i Skåne och har funnits med, men till sist så trodde väl ingen att det här skulle bli av. Men i början på 90-talet då ändrades förutsättningarna för det här, och trots att det var ett väldigt stort motstånd så lyckades vi där övertyga att det här bron var någonting som var väldigt bra för Malmö, för Köpenhamn, för Skåne och Själland, för Sverige och för Danmark. Och det här, trots motståndet, så lyckades vi vända också bilden utav bron. En bro som från början var ett dinosaurieprojekt, en stor motorväg över sundet som skulle innebära ännu mer utav avgaser och utsläpp, till att bli en bro som i väldigt stor utsträckning var en järnvägsbro också, som gjorde att vi kunde här skapa förutsättningar för hållbara transporter. Alltså man kan säga så här att både inför byggandet av Öresundsbron och när man byggde och efteråt så ville man ha en bra kontroll på att man inte skulle förstöra undervattnet utan snarare förbättra undervattenmiljön istället. 5 år efteråt så kunde man inte säga att man hade alltså grävt på bottnarna. Och man kan säga att alla de här pelarna runt som håller upp hela bron, de är ju som konstgjorda rev idag. Och det är en helt fantastisk miljö alltså. Den 15,9 kilometer lange forbindelse består ud over den kunstigt anlagte ø Peberholm også af en 4 kilometer lang tunnel med 20 elementer, der er sænket ned på bunden af Øresund. Den tekniske udfordring i byggeriet var jo, at det er noget af det største, der er blevet bygget i Europa i meget lang tid. Derudover var der jo 1 million kubikmeter beton, der skulle støbes. 250.000 ton stål, der skulle svejses og lægges i armering, og 7,5 millioner kubikmeter, der skulle graves væk. Det er meget store tal, og det skete alt sammen på meget kort tid. På 4,5 år blev hele forbindelsen bygget i praksis. Öresundsbron har betytt väldigt mycket för regionen. Att man byggde Öresundsbron blev ju en skjuts för både Malmö och Köpenhamn. Sen är det ju andra parametrar också, högskolan och den utveckling som har varit i båda städerna. Men att infrastruktur är väldigt drivande för utveckling, det vet man ju historiskt, och Öresundsbron har verkligen betytt mycket. Øresundsforbindelsen er en lille verden i sig selv. Hver dag har over 30 personer på hver side af sundet ansvaret for sikkerhed og vedligeholdelse. Med ca. 20.000 tog og køretøjer, der krydser broen hver dag, er det vigtigt, at alt er under kontroll. Ja, övervakning och säkerhet är alldeles centralt för Öresundsbron eftersom vi har en lång tunnel och vi är ute över öppet hav.
Och de som jobbar med det är en trafikcentral bemannad av 2 personer dygnet runt, året runt. Och de övervakar trafiken och den tekniska anläggningen och sen samverkar de med räddningsmyndigheter både i Sverige och i Danmark. Det är ett par saker som skiljer Öresundsbron från andra arbetsplatser. Vi har en teknisk anläggning som har väldigt många olika saker på sig. Vi har en järnväg, vi är en litet banverk för vår järnväg, vi har en tunnel och vi är uppe på en bro och jobbar på höga höjder. Men sedan är det också den dansk-svenska aspekten, att vi är både danskar och svenskar som jobbar tillsammans. I sommeren år 2000 var byggeriet af Øresundsbroen færdigt, og derefter begyndte man virkelig at bygge bro. Den mentale brobygning mellem 2 folkeslag, og i vid udstrækning også mellem 2 forskellige kulturer. Øresundsregionens indbyggere knyttes tættere sammen med det stigende antal personer, der krydser sundet på grund af arbejde, billige boliger og livet i en storby. Jeg bor i Sverige, jeg arbejder i Danmark, så jeg ser mig selv som meget Øresundsborger. Jeg har svært ved at sige, at jeg er dansk, eftersom at jeg ikke bor i Danmark. Jeg har også svært ved at sige, at jeg er svensk, fordi jeg er ikke svensk. Så derfor er et Øresundsborger, det vil betegne mig rigtig, rigtig godt, og det er jeg stolt af at sige for andre mennesker, at det er det, jeg er. I 1999, året før broen blev indviet, rejste 5,2 millioner mennesker mellem Malmø og København. 10 år senere er tallet nået op på 26,4 millioner mennesker, en stigning på over 500%. Regionens indbyggere står for 3/4 af trafikken på Øresundsbroen, og pendlingen stiger stødt. Öresundsbron har betytt otroligt mycket för regionen. Varje dag så är det 20 000 personer som arbetspendlar mellan Sverige och Danmark. Bron har möjliggjort detta att bli en arbetsmarknad. Bron har på något sätt suddat ut landsgränserna. Idag finns det bara en arbetsmarknad och det är fantastiskt. Jag reser över Öresundsbron varje dag till och från jobbet och det känns lika naturligt som att ta tåget till Lund. Om bron inte hade funnits så hade jag aldrig flyttat ner hit och arbetat i Danmark som flygvärdinna. For København der har Øresundsbro betydet, at der er åbnet en række nye muligheder. Det drejer sig om det store sydsvenske marked af mennesker, af virksomhed, af universiteter. Det drejer sig også om, at byen er blevet stærkere i den internationale storbykonkurrence, både i forhold til Stockholm og i forhold til alle andre byer i Europa. Vi pratar inte längre om att nu är Malmö 3:e största stad i Sverige, utan helt plötsligt börjar vi tala om vi är i Nordens befolkningstätaste område. Vi är den region i Norden som är den kraftfullaste regionen. Här produceras 26-27% av Sveriges och Danmarks gemensamma BNP. Sedan Öresundsbron blev färdig har ju människors rörelsemönster i regionen förändrats radikalt. Bron har haft det positiva med sig att Öresund har bara blivit bättre för varje år som går. Vi på den svenska och danska sidan talar om oss själva som en region. Nationale grænser er forsvundet, og der er en udveksling af danske og svenske arbejdstagere på begge sider. Altså det er simpelthen, man har fjernet en stor barriere mellem 2 meget tæt knyttede lande. Der var en prop i flasken, nu er den prop fjernet. Regionen föddes när bron invigdes och sedan så har bron, vi som företag, medverkat till att vara en startmotor för regionens utveckling och det kommer vi fortsätta med. Vi ska vara en viktig spelare när det gäller att utveckla Öresundsregionen till ett kraftcentrum där det ska vara mycket bra att både leva och arbeta. Och det är jag övertygad om att vi ska lyckas med. Øresundsbroen har i sine første 10 år bidraget til meget. Men måske har den vigtigste af alt rykket regionens indbyggere lidt tættere sammen.